Soft and tender are her skies. Yes and no are the answers written in my true love's eyes. Autumn's leaving and winter's coming. I think that I'll be moving along. Det här är en film om en långfärdsskridskoresresa. En vecka i början av december. Tjena! Jävligt redo ska jag säga. Prognoserna ändrades nästan varje dag innan avresan och när vi väl åkte såg det inte särskilt lovande ut. Första stopp blev strax söder om Hudiksvall, några plusgrader och snålblåst på Långsjön. Hälsinglands blåa kullar. Det känns som skånska vindar och vinter. På 0,0. 0,1, 0,4. Det får vi leva med, va? Är det good enough? Ja. Okej. Den här gången. Vänta, jag ska få in det här också. Efter en första natt i campern vaknade vi upp i skogen strax norr om Ljusdal, vid Bäckesjön strax söder om den kanske mer kända sjön Hennan. Ja, vad tror du då, Tang? Är det något att köra på idag? Det finns risk för överis, men jag hoppas. Här står vi på dubbelisen. Riktiga winners. Har vi ens 2 mil? Ja, det är väl exakt 2,48 eller 2, ja. 21,57. 2,1.
Tyvärr var isen på Hennan allt för tunn, men strax norr om den hittade vi bättre is på Västersjön och riktigt fin stöpis på den lilla ån Enan. Coming on Christmas, they're cutting down trees, they're putting up reindeer and singing songs of joy and peace. So I wish I had a river I could skate away on. It don't snow here, it stays pretty green. I'm gonna make a lot of money, then I'm gonna quit this crazy scene. I wish I had a river I could skate away on. I wish I had a river so long I would teach my feet to fly. Oh, I wish I had a river I could skate away on. I made my baby cry. He tried hard to help me, you know. He put me at ease, and he loved me so. Not he made me weak in the knees. Oh, I wish I had a river I could skate away. Dag 3. Plusgraderna håller i sig, vindarna fräter ner isarna. Väderprognosen säger visserligen att minusgraderna är på väg, men förutspår också ordentligt med snö. Jag har så jävla taskig syn så jag skulle inte se om det kommer en vattenhinna. Men det beror inte på synen, det skulle du också ha problem med. Ja, jo. Försöker skylla på... Wow. Alltså, har vi blivit gamla och rädda eller? Ja, jag tror det. Men det är liksom inga ytor. Vi skulle komma bort till badet som du säger. Jo. Men vi har inte duschat på 2-3 dagar. Det kanske är läge att bada. En till. Nu är den där satans snön börjar komma. Vi åker omkring och petar på lite isar samtidigt som vi letar luckor i väderprognosernas nederbördsområden. Men det känns onekligen hopplöst och samtalet börjar mer och mer handla om att vi kanske bara ska ge upp den här resan och åka hem. Jag hittade Jerikoberget och Himmelsjön. Ja, vad sägs det om det då? Ja, det är helt andra förhållanden där eller? Ja, det är lika högt upp, det gör det ju. 450 meter. Hur såg det ut nere vid vattnet då? Nej, det är liksom... Det är så här bitvis är det vitt och bitvis är det svart. Ja. Okej, och det svarta, då har det smält då? Jo. Direkt på sjön. Men det var inte bärigt. Ja, vi stödde, vi satt på... Och gick in på Ica här och sitter på pizzerian och bräkte ner sista timmen här. Alltså 0,3 grader och det tar lite fjun så det vräker inte ner, det ska jag inte säga. Nej. Det har varit plusgrader i 2 dagar så att det är ingenting som blir kvar på marken än så länge. Okej, just det. Dag 4. Vi vaknar upp vid Laxsjön. Snön ligger som en fastfrusen sårskorpa på isen. Vi tar en lång frukost. Letar bland isobservationer på skridskonätet och nederbördsobservationer på SMHI. Men inget ser ut att ha klarat sig från nederbörden.
Vad tänker du då? Att det ligger väl någon jävla skamsnö där. Det är slut. Det är slut på skridskokarriären, den korta skridskokarriären. Synd. Jag tror på Rovaniemi. Ska vi dra då? Nu har vi en hel dag att köra. Vi åker vidare. Sjöar med snö och gråa vattenpölar som frusit till dubbelis. Men så plötsligt när vi närmar oss Graningesjön så ser vi något blänka till mellan träden. Ja, det var det här vi skulle ha campat då. Men det här är priset för att hitta isar. Tar tid. What sort of pressure and what kind of force must there have been to drive you here? Was it uplifting or was it deformed? Faulting and rifting, you folded. What does it feel like to fall in slow motion despite it all? There's no time to think it through when we're connected over the blue. Everything is moving so fast. I am unlimited. Everything is moving so fast. I am unlimited. What sort of wisdom and what kind of thought must there have been to scatter you so far and random? Your heavenly bodies still see the faint light in your eyes. What does it feel like to fall in slow motion despite it all? There's no time to think it through when we're connected over the blue. Everything is moving so fast. I am unlimited.
Bra. Det är vi och hundarna. Nu är vi på nordsidan. Då. Ja, känner du dig nöjd med dagen? Alltså det är ju... Med tanke på vad vi trodde Hur i illa morse. det var ställt? Ja. Nära att åka hem. Oh. Fick vi det här. Det är fantastiskt. Tunt här i mitten. När det mörknat åker vi till Sollefteå och sätter oss på en liten restaurang. Vi börjar åter scrolla bland prognoser och observationer. Satellitbilderna har uppdaterats. Vid Luleå ser havet ut att ha en fin iskaka och där ser vi också att folk har åkt skridskor. Men även här väntas snö inom ett dygn. Vi har också tittat på en annan yta norr om Luleå. Ett mörkblått område på satellitbilden, vilket betyder att det är en slät yta. Det ligger längre norrut, uppe vid Haparanda, Seskaröfjärden. Nu har satellitbilderna uppdaterats och området har fortfarande samma mörkblåa färg, vilket tyder på att det inte bara är stilla vatten utan antagligen is. Vi bestämmer oss för att satsa och åka norrut. Runt klockan 2 på natten parkerar vi bilen vid det som vi hoppas är is. Dag 5. Lite morgonsega efter den långa bilturen packar vi ryggsäckarna och tar på oss utrustningen. Lite annan kyla här alltså. Det är 5 decimeter tjockt. Fyller man på nyisen? Svartisen. Mer än 5. Det är fan med 12-13. Vilken fröjd! Isen är hård och stabil, men vi är fortfarande oroliga att den inte sträcker sig så långt. Nej, här är lite tunnare. Men fortfarande decimeter. Jag slog igenom på 2. Alltså.
Men vet du, ska vi åka tillbaka och komma tillbaka till den här sen? Slutet på dagen. Har du någon teori varför det är så flakigt? Havet. Jag tror helt enkelt det har gått in vågor och brutit upp det. Ja. Fan du. 12 centimeter som jag skrev på Ocean i land. Ja, än så länge lugnt. Ja, jag tänkte, är det larvigt att pika? Ja, men jag gör det. Det är bra. Gammisen. Efter en några kilometer lång passage över ihopfrusna isflak kom vi till en nästintill perfekt is. Den sträcker sig så långt vi kan se, vik efter vik runt ö efter ö. Bottensikt. Stabil bottensikt. I left drinking on the city train to spend some time on the road. Then one morning I woke up in LA.
walking on the city train to spend some time on the road. Vi är ute och jagar is. Vi har varit ute 4 nätter och sover i bilen. Och... nu letar vi efter en gratis bastu någonstans. Det brukar finnas i Tornedalen har jag hört. Att det är så här lite publika, alltså öppna bastu, Hedel bastu lite här och var. Haparanda, precis. Ja, jag skulle tro att de har. Ja. Men jag vet inte. Nej. To get you out of me, for that was what love was for. I tried to be out everything I
softening in your aspect. My brother to you now. If you're gonna do it, ain't nothing to it. Just let it be. I can learn to be alone when everything's settled. The only thing that matters is in you. So if you're gonna go, then do it. Nej, men jag tror inte att vi behöver anstränga oss så mycket för att få det faktiskt. Nej. Om vi rundar det här och sen liksom ska vi zigzacka och köra centralt på alla fina isar, partier, så blir det nog naturligt 100, tror du inte? Jo, kanske. Tror det inte. If you're gonna go, then do it. If you're gonna leave, then let me be. 'Cause I know that a person sometimes just has to be free. But sometimes just has to be free. But sometimes just has to be free. Kan vi börja filma så vi åka in? Ja, visst. Jag tänker bara... Precis, eller så tar vi distans på inre kakan då. Som är som där vi åkte på i morse. Men... ska vi gå ut en gång och sen tillbaka då? Ja. Jag tänker det kanske är då dumt att vara långt ut när det är mörkt sen. I don't know. En till vik. Runt den här nu. Och så bron där ute i fisken här. Jajamän. Hacket! Perfekt is! Lyckotätt! Nu kan jag åka hem.
Visa. I'm alive. Visa, gå fram och visa. Här är alla. Fuktar jag skridskon lite. Aj. En gräns. En tydlig gräns. Hoppsan. Ja, men du tvärar igenom en bra bit. Jo. Då är jag plana. Jag trodde det var så. Jag hittar maxläge. Mitt mellan här åkte jag. Jo, den är här någonstans du. Det gnistrar så fint här. Titta på mig. Oj jävlar. Är det så? Ja. Recension på Haparanda arkipelag då. Fint på alla sätt, men det var så, jag hade med mig för lite mat. Åt en macka där och inte så mycket mer. Så var jag skulle haft med mig ostkakan. Det kände jag. Det åkte jag runt och tänkte på. Nu ska vi få äta den nu istället. Nu ska vi äta ostkaka, dricka glögg. Så ska vi ut och elda korv. Elda korv, ja. Elda korven. Jajamän. Efter Seskaröfjärden åker vi till Haparanda för rådslag. Vi konstaterar att snö och blåst är på väg in över Norrland. De fina isarna kommer inom några timmar att ha ett lager snö över sig. Vi rullar ner mot Luleå och övernattar där. Nästa dag fortsätter vi söderut med hopp om att köra ifrån snöfallet. Vi stannar återigen i närheten av Hudiksvall. Men under natten kommer snön ikapp oss. Den sista dagen blir en liten sväng på tunn is med snöhinna. Innan vi till sist rullar hem på riktigt. Alla chansningar ger inte vinst. Catch a boat to England, baby, maybe to Spain. Wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues are all the same. Send out for whiskey, baby, send out for gin.
Me and room service, me and room service, babe. Me and room service, well, we're living